Jag ska utveckla och förenkla och här ser jag ju då att här kan man använda konjugatregeln. Så jag låter den här fyran stå kvar utanför gör en parentes. Första termen i kvadrat här det är 3 i kvadrat. Det är 9 och så sen ser jag minus x plus x det blir ju då minus x i kvadrat. Sådär. När man har lärt sig att man kan byta plats på de här faktorerna så kan man ju då göra konjugatregeln direkt. Man behöver inte skriva om ordningen. Det gäller bara att hålla koll på det att xet, vilket som är den positiva och vilket som är den negativa termen då i de här parenteserna så man får rätt ordning på så sätt. Men här är det ju inga problem utan vi skriver då en fyran i parentesen. 4 gånger nio. Fyra gånger nio är 36 minus 4 gånger X i kvadrat, det blir 4X kvadrat. Sådär!